Hej allihopa och välkommen till en ny video. Idag så blir det inte vilken video som helst, utan idag blir det en alla mina julklappar 2021. Alltså sjukt att det är 2021 redan. Men yes, jag hade helt enkelt tänkt att visa alla mina presenter jag har fått i år. Ett har jag inte ännu med. Jag vet inte om jag kommer hinna få det innan jag lägger upp. Alltså det är därför den här videon blir så sen, för att jag vet inte om jag ska vänta på det eller inte. Men ja, så meningen med den här videon är då inte att jag vill skryta av vad jag har fått och sådär. Jag vet att det är väldigt orättvist och det är väldigt jobbigt med julafton för väldigt många. På grund av till exempel pengar, alkohol och familj. Så jag hoppas i alla fall att alla har haft en relativt bra jul. Fast man inte firar det eller av många anledningar inte tycker om julen. Jag är väldigt tacksam att jag har möjligheten att få god julmat, få fira det med släkt och familj och att jag får julklappar. Eller jag har möjligheten att få julklappar som väldigt många inte har. Fastän på sociala medier så ser det ut som att alla ska ha det jättebra och att alla får massa julklappar och så är det ju verkligen inte så. Det är väldigt många som går igenom samma sak. Det är väldigt orättvist och om man har möjlighet till allt det fina på julafton så har man helt enkelt bara tur. Så att jag är en av dem som har väldigt tur att ha möjlighet till allt det här. Men eftersom att de här videosarna brukar bli väldigt uppskattade så tänker jag att vi kör på en sån i år igen. Ses! Om ni helt enkelt vill se vad jag har fått i år så får ni jättegärna fortsätta att kolla. Så yes, först kan vi börja med den här goingen. Så då har vi ett sån här linnesänglakan för täcke och kudde. Alltså, I love this. Alltså färgen är verkligen så snygg. Det känns inte som att det framkommer riktigt i kameran. Men den är som beige. Men alltså den här färgen är så snygg. Jona fick också en sån här av mina föräldrar så att alltså det här kommer vara så snyggt sen när jag och Jonas ska flytta i en lägenhet. Alltså, sån här och sån här vita hotellakan. That's the perfect ones. Sen av min morbror och hans fru så fick jag det här setet. Så då har vi först en tjärbräde. Riktigt nice. Alltså, I really love tjärbräden faktiskt. Som just ostbricka och sånt där. Nej men alltså man kan göra så mycket. Alltså, allt kan man lägga upp på ett tjärbräde och det ser snyggt ut. Så att I'm very thankful for this. Jag kommer säkert ha typ många tre tjärbräden för att wow. Det är jättesnyggt. Alltså som ost, som så här smörgåsen och kex. Alltså allt. Mm-mm. Sen har vi ett sån här, vad heter det? Grytunderlägg. Ja. Ser du så här grått, alltså väldigt snyggt grytunderlägg. Så att det här kommer jag lätt få användning för. Om man har ett svart bord så kommer det här vara skitsnyggt också. Och sen till sist så har vi en kökshandduk. Jag har inte öppnat den ännu men jag tänker att jag gör det sen först när jag behöver den. Ja, som ni ser nu så tar jag allt upp i en random ordning bara. Så sen av Jonas farmor och pappa så fick jag en Marimekko-handduk. Som är såhär beige och vit. Alltså, jättesnyggt. Alltså, I love beige. Så att, alltså den här passar perfekt. Alltså, att de tog liksom såhär perfekt färg för mig. Nice. Alltså, jag är ju egentligen bara en ganska grå och silvrig person. Eller som såhär, jag har som gråa väggar och typ allt är grått i mitt rum. Men det är kanske därför jag just typ vill ha mer beige sen. Typ vår lägenhet. Jag vet inte. Alltså grått är ju snyggt också. Nåja, får se sen. Och sen av mamma och pappa, eller mest pappa, så fick jag en sån här verktygslåda med 14 stycken skruvmejslar. Så att ja, det här blir välbehövligt sen i lägenheten. Sen också av mamma och pappa så fick jag Ariana Grandes parfym. Den här är ju den jag hela tiden använder så att den här önskar jag typ varje jul. Alltså den här luktar så gott. Och Jona tycker också det. Så att I mean it's a win-win situation. Så jag tänker att jag kör på den här så länge jag tycker om den. Och då är det ju perfekt att få den i julklapp. Så att I'm very grateful for that. Sen också mamma och pappa. De här har jag börjat använda. Men då har vi ett par vita mjukisbyxor. De här är från Kubus. Men alltså de sitter så bra.
de är så snygga. Så att det här är ju lätt mina nya favoriter. Så recommend att köpa de här. Ifall ni vill ha ett par snygga. Alltså de passar som en smäck verkligen. Så de. Och sen nu nästan alltid när jag har de där mjukisbyxorna så har jag de här stickasockorna. Och de här fick jag av mamma och morfar. Alltså de här passar också perfekt. Och de är ju jättesnygga när de är gråa. Väldigt stilrena. Och sen också av mamma och pappa så fick jag en sån här USB wall charger. Men vänta, jaha. Åh, jag märkte inte ens. Jag trodde att det var bara den här klumpen. Men det var ju också den här laddaren till iPhone. Det är nice. Alltså för mina går ju hela tiden sönder. Amazing. Amazing. Och sen hörni, vad vore en julklappsvideo från mig utan Italaglas? Nej men alltså nu har jag ju typ nästan hela Essence-serien. Men alltså that's pretty damn nice. Så att då har jag fått 12 stycken sån här vitvinsglas. Så jag har 3 stycken sån här lådor. Så de ser då ut så här. Så nu har jag champagne, vitvins, rödvins och sån här cocktailglas. So that's freaking awesome. Ja, nej men alltså, jag ska ha sån här svart vitrinskåp har jag bestämt med såna LED-lampor och sen ska jag ha alla mina Italaglas. Nej men alltså, de är ju så snygga. Alltså wow, I love these glasses. Så att de blev jag väldigt glada över. Alltså nog för att jag inte dricker någon vin överhuvudtaget eller typ champagne eller någonting. Jag typ tycker inte om någonting men alltså jag vill lära mig dricka vin. Det känns bara som att det är någonting man vill göra. Och det ser också som nice ut, tänker jag ha liksom vitt vin här och bara. Ja, inte pussa glaset utan dricker dem men nah. Så nice. Så de är jag då väldigt tacksamma över för att de är ju inte direkt billigaste. Sen av farmor och farfar så fick jag först sån här vantar. Sån här rosa. Och som är väldigt så här sköna. Så att det är verkligen nice nu när vi har haft så kall vinter. I mean, minus 25. Och sen av farmor och farfar fick jag också lite pengar. Och av min farbror och hans fru. Så min gudmor och gudfar. Så fick jag också pengar. Så I mean, det är jättenice. Då kan jag köpa vad som helst. Alltså, I mean, det kommer gå åt mycket pengar till alla möbler och all inredning jag kommer vilja ha i lägenheten. Så att det kommer verkligen gå åt till någonting sånt. Så att det var väldigt uppskattat. Sen av mamma och morfar så fick jag också ett par sån här väldigt tjocka sockor. Det är typ som en blandning mellan tofflor och sockor. För de är så tjocka. Och sen så har de här bollarna. Om det är riktigt kallt så är de här till undsättning. Så det är jättebra. Och det är också så snyggt och de här alla är som grå. I like that. Och sen också av mamma och morfar så fick jag Dumle. Som varje år så då fyller jag upp min choklad. Sån här glasburk heter det, ja. Som jag alltid har Dumle i. Så det är nice. Har man alltid lite choklad i rummet. Och sen fick jag också pengar som jag kan använda till min nya lägenhet. Så det är very appreciated. Och sen av mamma och pappa så fick jag också toffifee. Alltså det är ju också jättenice. Alltså de här är ju så goda. Så att, skönt att man har en egen helt för sig själv. För att annars de här går ju så sjutton snabbt åt. Så att skönt att inte någon behöver bli sur ifall jag äter för många sådana här. Och sen här har jag fått från min pojkväns mamma. Så då först har vi en sån här liten tomte. Eller tomte. Jag vet inte. Vad är det för något? Ja. Ja, typ en tomte. Och den är från Arica. Ja, men alltså jag såg det här är ju skitdyra. Det kostar som 16 euro för en sån här typ. Så det var helt sick. Så I mean, och den här är typ från samma märke så alltså jag vågar inte ens tänka mig hur mycket den här kostade. Men så då har vi en liten vas så här. Jag trodde att det var en ljusstake för när jag, alltså jag fattade inte vad det var först eller så. Det stod inte på den där förpackningen vad det var. Så att, ja sen började jag läsa och då var det någon ljusstake men så då tänkte jag att det var ju snyggt om man lägger en, eller ett sån här långt ljus så här. Och stå. Men det var ju inte ens det utan det var ju en vas. Men alltså nu när jag fått tanken att det här ska vara en ljusstake. Jag typ vill att det ska vara en ljusstake. Så att jag kanske kommer lägga lite papper runt här för att få det att passa. För den här ska ju vara skitsnygg som en liten ljusstake grej.
I mean, I don't think anybody minds. Jag har ju ändå fått den så. Såklart är det ju alltid någonting man glömmer. Men de här kunde jag verkligen inte lämna bort. Så där, då har vi Matteus tallrikar. Alltså, så det är de här Bubbles tallrikarna i färgen sand. Alltså verkligen så fina. Så jag fick 4 stycken av dem. Tänk de här mot ett svart bord. Nice. Mot vitt också, men svart så syns de kanske lite mer. Men de här är ju trendiga så 17. Så de har typ varit trendiga i typ 1-2 år. Det enda som kan bli längden är kanske de här bubblorna. Men jag tror nog att de här kan stay som så här nice ganska länge. För de är ändå väldigt basic och klassiska, men lite mer speciella. Och sen, jag tror det här blir sista. Eller det finns ännu ett till paket eller en present. Jag vet inte vad det är som jag ska få av Jona. Men ja, han bestämde sig för att köpa en julklapp till mig liksom typ några dagar innan julafton. För att, vad heter det, vi hade planerat att vi inte skulle köpa julklappar, utan vi ska istället för att köpa presenter för liksom över 100 euro så får vi hellre på en trip tillsammans. Så vi hade tänkt få till Umeå och få dit på hotell och äta på Pinchos och sån där. Som typ på samma sätt som vi gjorde i somras när vi for till Helsingfors. För att om det är någonting vi vill ha så kan vi köpa det själva. Så därför känns det typ roligare att spendera det på en resa tillsammans. Eftersom att, i alla fall mitt fall, jag jobbar inte så att jag får inte in pengar. Så att hellre spenderar jag ju 150 euro på en resa typ. För att det är ju obviously roligare. Det ger ju mer minnen än en sak, ja. Ni förstår nog grejen. Så att därför hade vi tänkt det. Men sen så nu corona. Ja, så jag vet inte om vi kommer kunna få till Umeå nu inom kommande månad och så. Så därför så bestämde han sig nu då för att köpa en julklapp utan att säga något till mig. Så att jag hade ju ingen aning om det här förrän sen när jag kom till han liksom efter jul. Och bara, ja, din present kommer snart. Och jag har ingen aning om hur dyr den är. Vad det är för något, I have no idea. För jag vill ju veta ungefär hur mycket han har spenderat på den. För att jag vill ju veta hur mycket jag ska alltså köpa present för. Ja, jag vill inte att han ska köpa något stort och sen kommer jag här och bara, oops. För att så blev fallet typ med lillbrorsan. Alltså jag hade inte planerat att han skulle köpa någonting. Eller jag trodde att han skulle typ, inte vet jag, ha glömt bort eller så. Och sen kommer det här paketet. Snälla, ba. Jag blev så chockad av att han har köpt någon sån här. Och den här är så praktisk. Alltså, jag hade liksom tänkt köpa en sån här till typ mamma och pappa. Bara för att det är så easy. En sån här vegetable shopper. Alltså, den här kommer jag ha så mycket användning för sen. När jag flyttar hemifrån, tror jag. När man gör sallad och sån där så blir det säkert shit easy. Ja, men alltså jättebra present. Så jag blev helt chockad. Så att då blev jag lite sådär. Då skulle jag ha kunnat kört mer all in på hans present. Ja. Så det blev lite som sådär, kändes pinsamt då. Så jag vill ju inte heller att jag ska ha sån sak med Jona. Ja. Men jag funderar att kanske jag väntar med att lägga upp den här videon ett tag. Det kommer ju bli typ efter nyår den här videon kommer upp då. Så happy new year! Men yes, så det här var helt enkelt alla mina julklappar. Jag hoppas att ni alla har blivit lika nöjda över era julklappar som jag. Och att ni har haft en riktigt fin jul. Så får ni jättegärna ta och följa mig på Instagram. Ifall ni vill se mer av mig. Jag uppdaterar där typ dagligen på min story om vad som händer och så. Så då får ni vara med i mitt vardagliga liv. Och sen får ni jättegärna prenumerera också ifall ni vill se mer av mina videos. Jag har ganska mycket vloggar och sånt. Men om inte mera så får ni jättegärna gilla, kommentera och prenumerera. Och så får ni ha en jättebra fortsatt dag. Hejdå!